kan en vanlig personbil klara av det här hoppet? Det och mycket mer ska vi ta reda på i den här videon där jag, Viktor, ska testa tre olika bilar i tre olika tester för att se vilken bil som är den ultimata bilen. Jag vet att många av er som tittar på här innehållet just nu funderar på att köpa en ny bil, men vet inte vilken bil ni ska köpa. Låt därför den här videon bestämma det åt er. Bilarna vi ska testa i den här videon är en vanlig personbil. Nästa bil som ska tävla är ingen mindre än bussen. Buss. Ni vet den bilen. Bilen buss. Men vi har en bil kvar. Den coolaste bilen av dem alla. Bilen som vi alla vill ha, men framförallt som vi alla har råd med. Sportbil! En sportbil! Jajamän! Den här bilen är en Cuvetta Scintilla, så heter den. Jag personligen är en vanlig människa, därför hejar jag på personbilen. Ifall inte personbilen vinner så måste jag äta en bananlakrismacka. Så hårt tror jag på personbilen. Dags för det första testet, och det är i snabbhet. Här har vi den vanliga personbilen som nu ska köra ner för det här berget liksom. Vi ska bara köra rakt ner, vi ska få upp så hög hastighet som möjligt och vi ska försöka klara det. Nu kör vi! Let's go! Okay. Det borde bara vara att köra ju. 60 km, 70 km timmen, 100 km timmen, nu kör vi! Woo! Fastest fuckboy! Okej, okay, någonting flög loss. Sväng då! Sväng! Okay, nej, nej, nej! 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 Fast and Furious igen. Okej, det där var bara test. Nu är det riktiga testet. Tänk ni, det här är en vanlig människa på väg till jobbet liksom. Han har bråttom, han är lite sen, han måste skynda sig. Han kör i 200 km timmen. Akta katten! Den ger åt vänster! Oh my god! Oh my god! Hopp! Oh! Nej! Åh! Nej! Nej! Det gick ändå helt okej. Går den att köra? Svar nej. Personbilen kom upp i 270 km timmen, men den kom inte ända ner. Men nu ska vi se hur det går för bussen. Busschauffören har försovit sig. Han har precis packat upp alla skolbarn, men de håller på att komma för sent till skolan. Och det är inte vilken skoldag som helst, nej. Det är nationella provdra, så det är viktigt att bussen kommer i tid till skolan för att du ska klara det nationella provet. Nu fucking kör vi! Bara kör! Busschauffören bara, absolut! Jag ska ta er till skolan i tid, okej? Okay? Barnen skriker. Vi har pluggat hela året för det här! Vi har pluggat hela året! Vi måste ta oss till det nationella provet! Busschauffören vänder sig bara, ni kommer ta er till nationella provet! Varför går långsamt för? Varför förlorar han hastighet för? Kör! Någonting måste gå sönder. Motorn har gått sönder. Vad fan? De kom ner! Woo! Men eftersom motorn gick sönder så kom de tyvärr för sent till det nationella provet. Nej! De fick alla F, vilket ledde till att de inte klarade skolan, vilket ledde till att de alla fick ett dåligt liv. Nästa bil! Nu är det dags för stunden ni har väntat på. Jajamän, det är dags för sportbilen. Den måste köra över 270 km timmen för att klara personbilen. Bussen tog sig ner, men den körde långsamt som fan. I alla fall, nu kör vi. Jävlar, oh my god, Jesus Christ. Oh, han ska på dejt. Det är person som ska på dejt. Den går för snabbt. Det går att rädda. Det går att rädda! Ett försök till. Personbilen fick ett extra försök på sig. Då tycker jag också att sportbilen ska få det. Det här är snarare ut. Det har kommit en jättebra aktie på aktiemarknaden. Och den investeraren måste ta sig till börsen. Han måste ta sig till Wall Street. Han måste köpa och sälja. Och det är bråttom! För ifall han inte köper aktien snart så kommer han inte hinna med själva uppåt saken. Så det är bråttom. Sväng! Oh my god! Jävlar! 350 km timmen! Börsen sover aldrig! Hopp! Nej! Kontroll! Nej! Nej!
Åh nej! Fuck! Aj! Okej, hur ska vi ranka här? Sportbilen åkte ju snabbast. Och det var ju ändå det som var viktigast. Så sportbilen får 3 poäng. Bussen tycker jag kommer 2. Den kör lite snabbt, men den kommer ändå ner. Så det får lite bonus för. Så den får 2 poäng. Personbilen får 1 poäng. Så bra! Nu är det dags att testa den andra saken som man alltid tänker på när man ska köpa en bil. Och det är såklart, hur bra kan den här bilen hoppa? Kan den hoppa och hur långt i så fall? Så det är det vi ska testa nu. Men det här är inte det enda hoppet vi kommer att testa. Senare i videon kommer vi även göra det här hoppet. Det vill också. Och då kommer vi även köra med nitro. Vi börjar lite simpelt. Vi börjar med den vanliga personbilen. Min favoritbil. Den ligger just nu sist. Men jag tror att en personbil, den kan ändå hoppa bra. Kör vi. Kom igen nu. Här kommer den. Släpp gasen lite grann. Kom igen då! Nu kör den! Kom igen nu! Wow! Nej, inte framåt! Nej! Den klarar sig typ ju! Jag hade kontroll på den längst ner. Det här var inte så dåligt. Jag minns inte riktigt hur långt den hoppade. Jag måste kolla på reprisen för det. 100 meter lätt. 200... Exakt! 200 meter klarar den! 200 meter! Men ändå helt okej. Och den har kontroll. Ifall jag var i den bilen så hade jag överlevt det. Och det är det som är så nice med personbilar liksom. Okej, nu är det bussens tur. Någonting säger mig att den kommer inte hoppa riktigt lika långt som bilen. Men vad vet vi? Vi måste testa ju. Det här är scenariot. Busschauffören ska ta några bar till nationella provet. Men för att göra det så måste han först hoppa över ett hopp. På andra sidan hoppet finns skolan. Barnen vill åka till nationella provet. De har pluggat hela året på det. Nu kör vi. Vi vill till nationella provet! Jag ska ta er dit! Ta den med dig. Let's go! Woo! Notera. What the fuck? What the? De hann inte till nationella provet, vilket betyder att de fick alla F, vilket betyder att deras liv blev dåligt. Alltså ändå helt okej. Okay. Bussen kom nästan 200 meter, men personbilen hoppade lite längre. Den hade också lite bättre slutskick, måste man ju säga. Så personbilen leder just nu, men det finns en bil kvar. Det är dags för sportbilen. Alltså jag tror personligen att den här kommer hoppa längst. Är ni redo? Klara för det? Gå! Jesus Christ. Jesus. Nej, det är inte nu! Hallå, du... Nej, slut. Vi kör igen. Jag måste ta lite lugnare på accelerationen. Den hoppade lite för tidigt. Jag ska ta lite långsammare nu. Och sen sakta ner. Sakta ner. Nu. Nu! Jävlar, då kör vi! Jävlar! Men hur långt? 200 meter! 300 meter! Elegant! Jävlar, utan tvekan ju! Vem hade kunnat tro att den här hoppade längst? Den hoppade typ 500 meter! Så här, sportbilen vann. Vad ska jag säga? Sportbilen får 3 poäng, personbilen får 2 poäng och bussen får 1 poäng. Så just nu leder sportbilen med 6 poäng medan det är lika mellan personbilen och bussen. Vem kommer vinna? Vem kommer försvinna? Ifall inte personbilen vinner så måste jag äta en lakrisbananmacka. Och jag hatar lakris och jag hatar banan. Så det kommer ju vara jättekort. Okej, innan vi ska testa att hoppa med nitro så ska vi göra ett till test. Och det här testet är styrka. Det är också alltid någonting man tänker när man ska köpa en bil. Alltså, hur stark är den? Och nu pratar jag inte så här om hästkrafter och sånt. Nej, nu pratar jag, kan den här bilen preja ner en lastbil? Det är det jag tänker på. Så vi kommer att köra på en väg, det kommer att finnas en lastbil där och vi ska göra allt för att stoppa lastbilen. Vi börjar med personbilen. Men för att göra det här till något lite mer verklighetstroget så kommer vi köra med en polisvariant av vår bil. Så det här är personbilen, fast en polisvariant. Klara, färdiga, kör. Okej. Vart är lastbilsjäveln? Vart är du? Lastbilsfan! Där igen. Där är den. Ni måste... Okej, vi kör igen. Okej, så vi gör det här då.
Ja! Ja! Jävlar, det går ju fan inte. Kom igen då! Ändå är helt okej. Min taktik är så att... Ja! Åh! Åh! Ta det ner, lastbilsfan! Vi gjorde det! Oh my god, oh my god, oh my god. Ja! Vi gjorde det! Success! Så här prickigt. Jag trodde inte att personbilen skulle klara det här. Very nice, okej. Okay. Nu tycker jag vi testar igen. Men den här gången så tycker jag att vi testar att köra med... Ett kylskåp. Klara för att gå! Det är kul. Nu ska jag köra sportbilen. Sorry, sorry. Ooh, look at this bad boy. Klara, färdiga, gå. Okej, okay, den är lite snabbare än personbilen. Jävlar! Lugnt och sansat nu. Men man vill ju köra snabbt ju. Det är någonting när man har den här bilen. Ifall jag hade haft en sån här bilfriktor också, hade jag kört exakt likadant. Där är den. Hur ska jag göra nu då? Jag måste ju vänta in. Hallå? Det är den. Där. Aha! Ska jag göra samma sak igen? Fuck. Stopp! Nej! Fuck, det gick inte. Jag vill bara testa en sak till. Jag tänker så här. Ifall jag kör jättelångt framför bilen och sen vänder mig om och sen frontalkrockar i lastbilen, kan jag stoppa den på så sätt? Fan alltså, ingenting hände, ingenting hände. Det var ju knappt något att det märkte sen. Okej, okay? Sportbilen är sämst. Inte ens en frontalkrock fungerar. Nu ska vi testa sista bilen. Jajamän. Titta på den där rackaren. Jag hittade ingen polisbuss, så därför tog jag en rambus. Den har en liten såhär ramp längst fram. Så den här måste ju kunna stoppa lastbilen. Titta på den där jäveln alltså. Den är som gjord för det här ju. Och den har för fan till med nitro ju. Den är Yato. Bussen är iväg. Den går inte snabbt, för den går väldigt långsamt. Där är lastbilen. Fuck. Nej, den kör iväg från oss. Okej, okay, jag gör såhär. Jag linear upp bakom den. Och sen när jag är precis bakom, då sätter jag på nitro. Okej, 3, 2, 1. Jävlar, let's go! Ramma den jäveln! Åh! Ja, ja, ja. In där, in där igen. Ja, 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 nu! Åh! Oj, jävlar! Oj, jävlar! Okej, bussen vann. Bussen krossade det där. Alltså, jag måste se det där igen. Jävlar! Oh my god, det där är det bästa jag någonsin sett. Okej, nu är det dags för det sista testet. Det är dags för nitrohoppet! Jajamän, jag kommer ta den bästa varianten av alla bilarna. Och så ska vi se, den bilen som hoppar längst är den bästa. Jag tycker så här, vi börjar lite enkelt med personbilen. Just personbilen, den har tydligen ingen turbo, så att vi får strunta i turbon. Kom igen nu, personbil! Det här, du kör för folkets skull nu. För den breda massan! Nej, nej! Det var en breda massan. Okej, okay, nice. Vi kör igen. Fokus nu. Den har ingen turbo, men den har snabb. Den är snabb. Här kommer den. Kom igen. Nej. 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 Ja, det gick ju sådär för personbilen, måste jag säga. Dock dog den på ett coolt sätt. Det måste jag faktiskt säga. Den dog på ett coolt sätt. Men vi får se. Det där kanske var det bästa. Nu tycker jag att det är dags för bussen. Den här bussen, den har inte bara turbo. Nej, den har även en mantel. Det där är vad jag kallar elegant. Elegant. Titta på manteln. Okej, okay. Så vill jag linea upp bussen här ordentligt. Okej, okay, redo. Jag sätter på jetmotorn om 3, 2, 1. Jetmotorn igång. Nu kör vi. Åh! Jävlar! Åh, det flyger över rampen! Jesus Christ! Jävlar!
Okej, den kom för långt över rampen ju. Jävlar, alltså. Man får aldrig underskatta ett par jetmotorer. Bussen vann över personbilen. Personbilen har förlorat. Jag kommer behöva äta min lakritsbanan och macka. Så det är nice. Men innan jag ska göra det så måste vi även se hur det går för sportbilen. Här har vi den bästa sportbilen med jetmotorer. Där är jetmotorerna. Som sagt, jag måste komma längre än bussen. Då vinner sportbilen. Klara. Färdiga. Kör. Jag ska bara köra långsamt upp här. Okej, redo. 3, 2, 1. Kör. Okej. Vi kör igen. Jag ser bara. Jesus Christ. Sportbilen vann. Låt oss titta på en repris. Jesus Christ. Där är motorn. Där är motorn. Där har ni resultatet. Ifall ni vill köpa en bil och vill ha den bästa bilen för pengarna, så är sportbilen det bästa alternativet. Och då helst då en sportbil med 2 stycken jetmotorer. Och nu ska jag äta en äcklig bananlakritsmacka. Ugh.